Jonas pappa har tvångssyndrom. Boken är skriven och illustrerad av Elisabeth Alfons. Jonas bor med sin pappa i en lägenhet på Lindgatan. Jonas går på öppna förskolan om dagarna. Jonas pappa är musiker men är ledig på dagarna just nu. Det är morgon och pappa och Jonas ska gå iväg till öppna förskolan. Jonas klär på sig och ska äta frukost. Jonas pappa kokar ägg till frukost. Han ser noga till att koka dem precis 5 minuter. Det blir även flingor och mjölk och juice till frukost. Gott, säger Jonas. Jonas och pappa sitter alltid på samma platser. Jonas ser hur pappa radar upp tallrikar och bestick riktigt prydligt på bordet. Efter frukosten diskar pappa. Jonas ser på. Pappa tar en tallrik och diskar den. Sen diskar han den en gång till och sen en gång till. Fröken diskar bara en gång, säger Jonas. Det kan finnas smuts kvar, säger pappa. Innan det går iväg till öppna förskolan kollar pappa spisen, lyset och dörren. Jonas ser på. Pappa tittar på spisen. Den är avstängd. Pappa släcker taklampan och tänder den igen. Han släcker den och tänder den igen. Han släcker den och tänder den igen. Och till slut släcker han taklampan. Fröken vill inte att vi blinkar med lampan, säger Jonas. Pappa tittar på spisen igen. Den är fortfarande avstängd. De går ut. Pappa låser dörren och Jonas ser på. Pappa låser upp dörren och så låser han den igen. Han tar i handtaget flera gånger för att se om den är låst. Kan vi gå nu, säger Jonas som börjar bli otålig. De går till öppna förskolan. Jonas och pappa kommer fram lite sent till öppna förskolan. De andra har redan börjat leka. Jonas leker med Karin och Anna. Jonas pappa pratar med de andra föräldrarna. Jonas tycker om lekparken vid förskolan. Han gillar att klättra och åka rutschkana. Försiktigt Jonas, inte så högt, säger pappa. Men Jonas är redan uppe och åker ner för rutschkanan. Jag kan, ropar han till pappa. På vägen hem stannar pappa till och säger till Jonas. Karins mamma berättade att hon haft samma problem som jag och behövt kolla lamporna flera gånger och så. Men hon har fått hjälp av en läkare. Läkaren kallade det för tvångssyndrom. Jag tänker se om jag också kan få hjälp, säger pappa. Vad bra, säger Jonas. Jonas pappa går till läkaren och får både medicin och samtal med en psykolog. Efter en tid märker Jonas att pappa inte behöver kolla spisen, lamporna eller dörren lika ofta. Nu blinkar du inte med lampan längre pappa, säger Jonas. Du har nu lyssnat på en barnbok från Infoteket om funktionshinder. Alla våra barnböcker är faktagranskade av experter inom hälso- och sjukvård. I varje bok finns lite fakta om de svårigheter som respektive bok handlar om. Böckerna kan beställas från Infoteket.